Anna er mjög góður og hinn er mjög góður. Mm. Anna er mjög góður og hinn er mjög góður. Kom så Björn. Rotas.
Kom så, passa han! Han är kikare nu! Passa han! Nu! Ja! Spinna backen! Kom in nu. Vi kan inte komma. Ja, vad är det gjort på nu? Ja, är det gjort på nu? Det är slummen. Det är det gjort på nu?